Hejsan, jag ska visa två sätt att komma in på gr.com för att se på film. Det första sättet är genom webben på Safari från iPaden. Jag skriver in www.gr.com.se och kommer in på den här sidan. Där går jag vidare till skola utbildning till höger. Och sen efter det går jag till media, sök och beställ. Den ser ut så här, den sidan. Logga in gör du upp till höger. Är du inte medlem så kan du bli medlem genom att fylla i rätt uppgifter. Falkenbergs kommun, rätt skola och så vidare. Du som är medlem, du loggar in längst upp till höger genom att klicka på logga in och skriver in dina uppgifter. Sådär, nu har jag fyllt i mitt superhemliga lösenord och min e-postadress. Jag klickar på OK. Nu kan jag söka efter den film jag vill se. Jag vill se en film om första världskriget. Jag skriver första där uppe och då söker programmet själv efter den strängen i texten och jag hittar en film om första världskriget. Jag klickar fram den. Jag kan läsa mer om filmen, se om den passar mig i informationsrutan. Men jag kan också klicka och se filmen direkt. Finns inte filmen strömmande så kan jag boka den och få den tillsänd mig genom internposten. Om jag tycker filmen är jättebra, då kan jag klicka fram den som favorit. Jag kan klicka längst upp på favoritrutan och där kan jag organisera mina favoriter i olika mappar som jag vill ha dem. Det andra sättet att se på film genom SI är genom att skaffa en app till din iPad. Och det gör du genom App Store. Appen heter sli.se. Jag klickar fram på appen här och kommer in i en inloggningsruta. Jag kan klicka på två gånger för att den ska fylla hela skärmen. Sådär, nu har jag fyllt i mitt användarnamn och mitt lösenord. Nu klickar jag på OK. Nu kommer jag in i appen och nu kan jag söka efter det material jag är ute efter i sökrutan här uppe. Jag är fortfarande intresserad av första världskriget. Jag skriver in det här. Klicka på sök. Och jag får fram lämpliga filmer som jag kan ta en titt på. Jag kan spela filmen, jag kan också lägga till den i min favoritruta. Om du går tillbaka till sökrutan igen så kan du söka efter den kategori filmer du vill se. Du kan också söka efter den årskurs du undervisar i och du kan också söka efter den medieform du vill ha. Om du vill ha en film eller om du vill ha en ljudinspelning. Skälet att använda iPadens app istället för att gå in genom webben är att än så länge så kan du inte ha en textad film i din webb utan bara i appen. Så textningen fungerar bara i appen. Det är ett tips. Lycka till!